Ja, välkomna till lunchstugan får man väl kalla det. Ja, verkligen. Mig, Wille Viking, som vanligt, och Kulan. Tja, tja. Förra veckan blev det inte 8-1. Jag tror det blev 6-7-1 för oss båda. Faktiskt. Däremot satt vi Andreas 8-1. Och Men så. dagen till ära kommer vi lotta ut en andel till hans kupong idag. Nice. Det kommer i slutet av sändningen. Men ja, vi går igenom dagens 8 matcher som vanligt. Yes. Kan bara börja, vi fick en fråga inför avsnittet hur vi ser på Brynäs seger igår mot Djurgården. Ska jag svara på den nu? Ja, den får du ta. Ja, det får jag ta. Nej, men jag var ju där och kollade. Alltså, jag blir förvånad varje gång när jag ser Brynäs. Jag tycker de är, alltså tyvärr, urusla. Djurgården gör inte en bra match igår. Man är ändå det bättre laget om man förlorar. För, alltså, jag menar, man kikar väl lite på Brynäs. Jag menar, deras backsida är ju grym. Men deras forwards, alltså, man har ju värvat in Nicke Danielsson som någon stjärna. Och det har ju aldrig varit egentligen borta i Schweiz. Men ja, nej. Jag tyckte det var orättvist. Och jag tror Brynäs kommer gå det tungt i år. Tror jag tyvärr. Ja, mycket hänger väl på Rautio. Han räddade väl dem igår om jag förstår rätt. Jag såg bara delar av matchen, men ja. Nej, men sen måste jag ändå, någon jag måste hylla i Brynäs, det är ju deras superjulle, han med Victor Söderström. Jäklar, vad bra. Herregud. Ja, men grymt. Dagens matcher då. Börjar med match nummer 1. Färjestad mot Rögle. Fick en kommentar där att Rögle en poäng på bortaplan och Färjestad borde vara en spiketta. Ingen av oss håller med. Nej, verkligen. Nej, men jag menar, ska man utforma ett system på 108 kronor och lite så här att man kan ju inte bara gå på favoriten utan man måste hitta värde någonstans. Så jag tycker att Rögle spelar bättre på senaste tiden. Vi snackade ju om det förra veckan också att de har gjort många besvikna men har gjort det bättre på senaste tiden. De har ju 7 poäng de senaste 4 matcherna. Så jag höjer en varningsfinger för Rögle. Och jag tycker att det är lite överstreckat på Färjestad. Så jag vill faktiskt helgardera. Jag känner samma sak. Alltså, det är klart Färjestad ska vara största favoriter. Ja, Linus, absolut. du har rätt om att det mest troliga är att den blir en etta här. Men som du säger, att måste få lite utdelning. Det är inte kul att sitta där med 8-1 och få 50 kronor tillbaka. Nej, Och verkligen. Verkligen. Rögle, ja, då, alltså når de upp till sin högsta nivå ska de absolut ha en chans. Ja, absolut. Jag håller med. Jag håller med. Men ja, helgardering där för båda oss. Så får vi jobba in skrällen. Faktiskt. Match nummer 2 har vi båda ett gemensamt speltips till på sajten och det är HV mot Mora. Och ja, här snackar vi väl spiketta. Ja, jag skrev lite om PP innan och det är ju liksom den solklaraste spiken på länge. Du och jag pratade ju om det tidigare också i veckan att det här är en match som liksom, det kan ju bara sluta åt ett håll. Frågan är bara hur mycket HV vinner med. Ja. Du nämnde ju det tidigare i Reken, jag skrev också lite om det att jag menar, Mora har mycket skador. Exakt, Oklart. alltså jag tror jag satt i måndags och bara kollade oddsen vid öppningen och såg ju bara HV 170, tyckte jag stod skithögt. Och Ja. då tänkte jag inte ens på de här skadorna. Gick in och kollade läget i Mora, såg jag att ja, de saknade ju, de hade 6 anfallare borta och Engstrand borta. Det är ju Och liksom. alltså, och lägg på Moras statistik på bortaplan de senaste säsongerna, då ja, det ska väldigt mycket till för att Mora ska få ta in något här. Samtidigt, alltså, ja, det är klart det kan skrälla igen. De vi såg hur de slog Frölunda, men HV, nej, det blir för tufft för dem. Ah, jag håller med. Jag håller med. Och jag menar, HV är vad de är. Liksom, de är lite upp och ner och jag hade höga förväntningar på dem. Men jag tror liksom, det kan ju bara sluta till 12 matchen. Så. Men jag kan lägga till att jag slänger på en tvåa där. Mycket med hjärtat och ja, vad fan, det är kupongens största skräll. Men ja, ettan är ju såklart det givna tecknet. Match nummer 3, Malmö mot Linköping. Ganska svår match på förhand. Verkligen. Typ, jag skulle nästan säga att det är kanske omgångens svåraste match. Hade Linköping varit hemma så hade det liksom såklart lutat åt Linköping. Men båda lagen har ju verkligen imponerat. Och verkligen överraskat ska man nog säga. Men vi snackade lite om det tidigare också. Men Malmö, alltså deras målvakter har ju varit liksom outstanding. Och det kan inte hålla. Samtidigt så liksom, kikar man på Linköpings statistik så Det är är ju de också. samma sak där. Exakt, de ligger ju också alldeles för högt i många kategorier.
Så jag väljer att måla på här. Kör hela grejen. Nej, men alltså det är två lag som, alltså man ska inte ta deras prestationer ifrån dem, men de har ju överpresterat och det är inga lag som, nu ligger de ett och trea, men det är inga lag som ska kunna utmana om guldet på riktigt. Nej, nej. Ja, som du säger, alltså hade Linköping var hemmalag hade man lutat åt det hållet, men nej, där känns det helt öppet. Ja, jag håller med. Måla på, Helgerding. Helgerding, stängt. Match nummer 4. Skellefteå mot Frölunda. Också en ganska svår match, tycker jag. Ja, verkligen. Verkligen. Skellefteå har ju som bekant ganska svårt i PP just nu. Frölunda är lite upp och ner. Verkar väl kanske vara på lite uppgång. Eller de har varit bra senaste tiden. Men brukar ha generellt ganska svårt uppe i Skellefteå. Så också en svår match. Men jag menar, jag tycker det är kul med svåra matcher. Det ger ju PP som ibland kan vara extremt favoritbetonat lite extra värde. Så jag väljer lira en 1-2 här. Hoppa krysset. Som du säger, jättesvår match. Skellefteås form är ju inte jättebra. 4 raka förluster, tror jag. Förlorade ju senaste hemma matchen med 5-0 här mot Djurgården. Verkligen. Jag såg den matchen också. Jag tycker väl att det, alltså, siffrorna speglar inte helt matchen. Nej, det är klart. Nej, men absolut. Inte jättebra form just nu. Nej, jag kör Helgering här. Ja, jag tycker den är svår. Alltså, Frölunda kanske. Nej, jag vet inte fan. Helgering. Match nummer 5, Växjö-Luleå. Tycker jag var ganska enkel. Vadå? Jag tycker det är en bra etta. Alltså, Växjö tycker jag att börjar trampa igång nu. De som vi har sagt när jag snackat tidigare, alltså, det är bara en tidsfråga innan de börjar komma igång. Spelmässigt ser det inte lika dåligt ut som tabellen visar. Nej. Fick lite islossning senast mot Mora. De behövde den segern. Ja, verkligen, verkligen. Och på hemmaplan, visst Luleå har gått bra, men på hemmaplan mot Luleå tror jag Växjö vinner ganska enkelt. Alltså jag håller med. Alltså jag menar, jag tycker att det är en bra spik. För det, procenten är ju inte jättehög om man kikar på vad det är sträckat just nu. 52. Ja, men samtidigt så är jag menar, Frölunda har ju, nej, vill säga, Luleå har ju 3 raka vinster. Kan man ju heller inte riktigt bortse. Nej. Så jag menar, väljer man att spika någon annanstans, om det var någon som hade spikat där i början, så kan det ju vara värt att måla på här också. Men jag tycker också att Växjö är en bra spik. Fick en kommentar här av en Frölundit som tror på Skellefteå. Ja, det är väl lätt att tro på dem, de är favoriter och men ja, svår match. Ja, jag kör etta här, du kör också etta, va? Ja, det gör jag. Match nummer 6, Örebro mot Timrå. Viktigt bottenmöte. Jätteviktigt. Jätteviktigt. Vilket lag håller du som bäst här? Alltså jag tycker ju att Örebro är ju ett bättre lag och vi pratade lite återigen om det senast, men det blir lite att nykomlingar sprattar till lite i början, men jag menar, Timrå är okej. Lite bättre än vad jag trott. Men jag tycker ändå att Örebro ska ha ett bättre lag och lite som många andra lag i SHL, att jag menar, det är mycket hemmalagens serie, att det är liksom, man är hemmastark. Örebro är lite likt Mora där också, att man tar mycket poäng på hemmaplan. Så jag tror ju på Örebro den matchen. Samma sak här, jag tror på Örebro. Jag tycker Örebro ändå är ett bättre lag än Timrå. Och jag tror det kommer visa sig i slutet av säsongen. Timrå haft ganska mycket flyt ändå, tycker jag. Många vinster som kanske inte är helt välförtjänta. Förlorade senast mot Rögle och jag tror det blir tufft för Timrå. Sen Örebro, alltså Örebros form är ju katastrof, men verkligen. Och sen, jag menar, de har ju varit hemma starka liksom tidigare säsonger, men de är fortfarande inte vunnit på hemmaplan i år. Får man faktiskt, det får man glömma bort. Så jag väljer det 1-2 i den matchen, för jag tycker liksom att det finns en viss skrällchans på Timrå. Jag kör en rak etta här. Mm. Spar mina tecken. Match nummer 7, NHL. Chicago mot Rangers. Men Chicago har ju, alltså de var ju liksom giganter för ett par år sedan och liksom alla snackade upp dem i Taves och Kane och liksom väldigt mycket prat om dem, men de har ju dalat lite. Men de har ju börjat den här säsongen väldigt, väldigt bra. Och Kane framförallt har ju varit stekhet, Taves också för den delen. Men som vanligt när det gäller NHL, det är sjukt svårt. Det är allting kan ju hända med den där 82 matcher serien. Så det är svårt, men jag kör ett kryss, jag tror jag hade valt.
Nej, jag hade spikat den. Ja, du hade spikat det. Jag tar rygg på dig där. Nej, men jag... Alltså jag kan inte sitta och säga att jag kan hitta värde i NHL, det kan jag inte. Men jag litar på oddsen ganska mycket. Visst, de kan sitta fel, men Chicago har ett ganska klart favoritskap här och Absolut. då litar jag på det. Det är ju ett bättre lag i grunden. Det är ju. Sen kan ju allt hända i NHL liksom. Men det är ett bättre lag. Hemmaplan också. Nej, men har ni råd så är det bara smeta på er, men jag kör också raka ett där. Sista Snyggt. matchen, Arizona mot Vancouver. Ingen Elias Pettersson, va? Nej, jag hörde att han tränade för fullt häromdagen, men att han fortfarande går i den här järntrappan. Det var ju lite snack om att han skulle spela, men jag är osäker på om han kommer lira. Jag vet inte om du har hört något annat. Nej, jag tror inte han kommer till spel. Nej. Men jag rekade faktiskt mot Arizona och liksom skrev ner dem fullständigt. Och självklart gick de ju och vann nu i förrgår också, men de har ju varit liksom helt sjukt dåliga i början. Men sprattlade till och vann där borta mot Columbus. Men jag väljer att måla på helt här. Det är två lag som består av väldigt mycket unga spelare. Det kan ju hända precis vad som helst. Skulle jag ranka båda lagen så rankar jag väl Vancouver lite högre. Men Arizona är hemma. Vad som helst kan hända. Det är ju bara bomba på med tecken. För det ja, kan ju sluta hur som helst. Mina tecken tog ju slut så jag fick nöja mig med att spela ett kryss här. Det däremot inte förstår är, bara kolla tabellerna, så Arizona är ett av NHLs sämsta lag hittills. Vancouver har inlett helt okej i alla fall. Hur kan Arizona vara ändå ganska klara favoriter? Den står ju två gånger pengarna. Ja, men det är egentligen, jag tror många liksom, när man kikar på PP och inte vet så mycket NHL så väljer man ofta hemmalagen. Jag tycker generellt att det är rätt överstreckat på Ja, men jag hemmalagen. tänker oddsen också, alltså Ja, nej, jag vet. Arizona är ganska klara favoriter i oddsen också. Ja, jag vet, jag såg det på hemsidan, men jag vet faktiskt inte. Det finns ju spelvärde i Vancouver för de som vill Ja, lägga. exakt, det var det jag tänkte. Ja, mina tecken tog slut där. Jag körde ett kryss. Ja. Du kör Hegerdrink. Ja, absolut. Jag tycker liksom i jämna matcher NHL så får man inte glömma krysset. För som jag var inne på tidigare att jag menar, lagen gynnas inte om de vinner antingen under fulltid eller förlängning. Så det blir ofta, är det lika sista 5 minuterna så klämmer man runt på ett skär och hoppas liksom att man vill ha sin poäng och sen kan man börja tävla igen om extra poängen efter. Vilket gör att det blir mycket kryss i NHL generellt. Ja, Tomas Karlsson kommenterar kryss här. Ja. Ja. Kryss, absolut. Kryss måste vara med. Ja, grymt. Jag har våra kuponger framme här så får de kolla och hitta lite inspiration. Nu ska vi avsluta samtalet. Jag ska lotta ut en andel. Snyggt. Vi ses väl nästa vecka. Det gör vi definitivt. Bra, ha det bra. Tja. Lycka till. Hej. Ja, då var det utlottning till en andel till Andreas kupong idag. Vann ju 15 000 förra veckan. Tror han har med en del skrällar idag också. Det är för er som har bjudit in tre vänner i gruppen. Så ska jag ta fram det. Skrivit in alla era namn här. Bjöd ni in tre vänner fick ni tre lotter. Bjöd ni in en vän fick ni en lott och så vidare. Vi kommer kontakta vinnaren privat. Lycka till! Sebastian, grattis, grattis. En andel till dig ikväll. Vi kommer att kontakta dig. Ha det bra allihopa. Tja. Sista fråga där. Måste fråga. Kan Diffen vinna SHL? Ja, det kan de. Christian Prior. De har seriens bästa offensiv. Kanske det mest laget med mest spets i hela serien. Så ja, de kan vinna guld. Det blir de, HV eller Växjö. Det lovar jag. Ha det bra. Ciao.